Räcker vi nu? Är snygg. Tjena bloggen. Idag ska vi köra en sån här Q&A-video. Och nu är det så att det här introt, eller förra introt sög. Så nu spelar jag in det här på den andra kameran. För jag har lite tidsbrist. Så nu hoppar vi till den andra kameran. Och sen så kör jag igång lite videos. Hallå eller! Idag så ska vi köra en Q&A frågevideo. Och ja, jag tycker att vi hoppar igång med en gång. Vad roligt. Tjena Marcus. Tänkte fråga dig lite vad som skiljer mellan A-, B- och C-aktierna i ett och samma bolag. Tjena Emil. Jo, skillnaden på A- och B-aktier är så här. Oftast så är det så att när man äger en A-aktie så har man ju en rösträtt. Alltså du har rätt till att påverka företaget. Så på exempelvis en bolagsstämma så får du rösta på vad du tycker och tänker, om du tycker att ett företag ska göra si eller så. Om du istället har en B-aktie så är det så att du inte har lika stark sån här rösträtt som när du äger en A-aktie. Oftast så brukar det vara så att en A-aktie är värd 10 gånger mer än en B-aktie i form av rösträtt. Annars så är aktierna precis likadana. Desto fler aktier man har, desto större påverkan kan man göra på företaget. Så är det så att man är huvudägare eller så, då har man oftast A-aktier. Men ifall man är småsparare som du och jag, då är det ofta så att man kör på B-aktierna istället. Och de här aktierna med mindre rösträtt, de är ju oftast så att de har större omsättning på börserna. Så att det är lättare att kunna köpa och kunna sälja dem. Så kort svar på din fråga är alltså att en A-aktie är mer värd än en B-aktie i form av rösträtt. Men är det så att man inte är huvudägare i aktien så är det alltså onödigt att ens tänka på det och bara köpa den aktien som är billigast, som har högst omsättning. Ska det vara ett högt PE-tal eller ska det vara ett lågt PE-tal? Tjena Elin! Så här är det att PE-talet är ju en förkortning utav price delat med earnings, alltså aktiepriset delat med vinsten per aktie. De här två nyckeltalen, alltså hur mycket kostar aktien och hur mycket tjänar företaget i vinst per aktie. Och då får man ut PE-talet. Om en aktie kostar 5 kronor och vinsten per aktie är 1 krona, då tar det alltså 5 år för företaget att tjäna in den vinsten som företaget eller aktien är värderad till. Vissa kan då tro att ett lågt PE-tal är bättre än ett högt PE-tal. Men rent krasst så kan man säga att ett lågt PE betyder att företaget är lågt värderat jämfört med ett högt PE-tal. Man kan också säga att desto högre PE-tal ett företag har, desto högre förväntningar har den på sig också. Exempelvis så har vi Amazon som har haft ett PE 70 upp till 130 om man tittar tillbaka sedan 2011. Men Amazon har ju också gått väldigt bra, ökat omsättningen ganska ordentligt. Och aktierna har ju faktiskt mer än 10-dubblats i värde sedan 2011. Så i det fallet så har ju ett högt P/E-tal faktiskt inte varit så dåligt. Personligen så bryr jag mig inte så mycket om P/E-tal när jag väljer aktier. Tjena Marcus. Jag tänkte bara dra en snabb fråga här hur du tänker kring ditt eget investerande. Vad är målet med ditt sparande och hur har du lagt upp det i form av månadssparande? Och du kan även lägga till hur du började. Om du hade något startkapital eller om du gick in som månadssparare direkt med lägre summa för att sedan öka. Och ja, din strategi helt enkelt. Tjena Daniel! Jag sparar alltid minst 1000 kronor per månad och jag gör det idag i 7 stycken olika aktiefonder. Och efterhand så brukar jag ibland sälja av lite av fonderna ifall jag är missnöjd med hur de går avkastningsmässigt. Och sen så är det så att jag köper lite mer utav mina aktier då istället. Ofta så vill jag ha en 80-20 fördelning mellan mina aktier och mina fonder. Jag kommer ihåg när jag var liten och då hade vi kontanter. Och jag sparade dem i min lilla spargris och ibland så tog jag ut mina pengar och la dem på golvet. Och sen så ritade jag upp med en tuschpenna på ett papper och skrev upp hur mycket jag hade sparat. Och jag kommer ihåg ganska tydligt, mitt första mål var att spara till en Sony Ericsson mobiltelefon. Den vill jag väldigt gärna ha så jag sparade så mycket som jag kunde för att ha råd att köpa den här mobiltelefonen. Och det har alltid följt med mig det här att spara emot någonting eller bara att det är kul att känna att man har pengar. Hur jag började investera var att jag läste på en massa, jag googlade en massa och sen öppnade jag ett konto på Avanza. Och då var jag 19 år så det här är alltså drygt 7 år sedan. Så för 7 år sedan, år 2013 tror jag att det var, då köpte jag Avanza Zero för 2500 kronor.
Och det här var ju sparpengar som jag inte riktigt visste vad jag skulle göra med. Och jag har alltid känt att jag har velat lära mig hur aktier och fonder fungerar. Så jag tog de här pengarna och sen satte jag in dem på Avanza och började köpa Avanza Zero. Köpte Avanza Zero efterhand lite sådär. Och sen så köpte jag mina första aktier efter det också. Och sen gick jag lite kurser och så och har lärt mig över tid. Man blir aldrig fullärd, även att jag har hållit på med det här i 7 år. Så blir man aldrig fullärd utan man lär sig hela tiden och det är det som är så roligt. Erik Martinger. Många månadssparare i fonder. Men hur fungerar det egentligen med aktier? Hur gör du? Som jag precis nämnde i frågan innan så köper jag fonder varje månad. Ibland oftare än så ifall det är så att det svänger mycket. Typ nu i coronatider så köpte jag lite mer. Och precis som jag sa så är det så att mina fonder väger mer än 20% av min totala portfölj. Då brukar jag oftast allokera om lite, eller alltså då sälja lite av mina fonder och köpa mer aktier istället. Därför att jag tycker att det är roligare att hålla på med aktier. Mattias Sandelius. Hur ser din portfölj ut? Tjena Mattias! Jo, jag har 4 stycken bolag i min aktieportfölj idag. Och det kanske vissa tycker är lite hög risk, men jag gillar att det är hög risk och jag gillar när det svänger mycket. Tycker det är roligt. Och idag så är det Castellum, det är Mycronic, det är Sinch och det är Plaid. Sen har jag också 7 stycken fonder och de kan du se här. Gabbe Lönn Erlandsson. Har du något exempel på ställen man kan satsa på ränta-på-ränta-effekten för att trygga sitt framtidssparande? Tjena Gabbe! Jag vet inte riktigt vad du menar, men ränta-på-ränta-effekten uppnår du ifall det är så att du investerar i någonting och sen får du en avkastning eller en ränta och sen återinvesterar du den så att året därpå eller en tid därpå så får du alltså en större avkastning eller en större ränta året därefter. Jag skulle vilja tipsa dig Gabbe om att se min ränta-på-ränta-video, för där förklarar jag mer om ränta-på-ränta-effekten. Exempelvis utdelningsaktier, det är ett perfekt exempel på hur man kan applicera ränta-på-ränta-effekten. Hur går du tillväga för att ta reda på varför en aktie går högt eller lågt? Ofta så brukar jag kolla nyheter kring företaget, rapporter och annat. Ryktesvägar, söker på nyheter på Google. Söker du på företaget så brukar du oftast hitta det på Google på nyheter eller på Twitter. Raffi Newton Andresian. Vet inte om jag sa det namnet rätt, men sorry. Vilken eller vilka strategier använder du för att avgöra om du vill köpa en viss aktie eller låta bli att köpa den just nu? Jag har faktiskt ingen direkt strategi, utan känner jag för att köpa en aktie, ja men då köper jag aktien. Jag har lite magkänsla skulle man kunna säga. Om jag tror att ett företag har en potential och jag vill köpa aktien, ja men då köper jag oftast en liten bevakningspost som jag håller och sen läser jag på om företaget. Och är det så att jag får en större tro till företaget, då köper jag mer. Hur såg din portfölj ut då du startade med ditt sparande i aktier och fonder och hur ser den ut idag? Alltså är jag intresserad av hur utvecklingen har gått. Utvecklingen har nog inte gått så jättebra. Jag gjorde ganska mycket nybörjarmisstag som alla andra gör första 2, 3, 4, 5 åren. Jag är fortfarande nybörjare i mina ögon. Jag köpte väldigt mycket Avanza Zero i början och lite sådana här tramsiga cancerbolag och sånt. Så jag tror inte att den gick jättebra, men jag kan slänga upp en printscreen här så kan du se. Wilmer Lettonen. Hej, här kommer en fråga från en riktig nybörjare. Jag håller på att försöka bygga upp en liten portfölj och studera lite olika fonder men även aktier. Det känns som att börsen har gått väldigt bra på sistone och många fonder och aktier ligger på topp. Hur ska man tänka då? Ska man avvakta eller leta efter andra som inte gått lika bra eller köpa in sig på de som ligger högt och invänta Q3 i hopp om att de ska gå upp ytterligare? Tack! Ja du Wilmer. Jag tänker att man inte ska övertänka så mycket. Man ska tänka på hur länge investerar jag. Är det så att jag investerar på 1 eller 2 års sikt? Är det så att du investerar kvartalsvis eller varför är man orolig? Visst, så i det korta tidsspannet så är det väldigt jobbigt ifall det är så att det svänger så pass mycket som exempelvis i corona när börsen gick ner 10% på en dag. Det var jättejobbigt för väldigt många och många sålde bort sig och man förlorade kanske en del pengar på det. Det absolut bästa tipset som jag kan ge och som jag brukar ge, det är att vara långsiktig. Att tänka att det här är pengar som jag investerar i kanske 10 års sikt. Och då när man investerar så vet man att jag ska inte påverkas utav sådana här kortsiktiga händelser. Så om man ska avvakta, ja, om du tycker att det är jobbigt för att det är risk för att det kan gå ner ganska mycket, då kanske du bör avvakta. Men jag brukar istället tänka så här att ja, men jag investerar kanske lite mindre belopp då ifall jag är orolig för att det är en ganska hög topp.
och fortsätt investera över tid bara hela tiden. Du behöver inte gå all in på en gång, för det är det som väldigt många nybörjare gör i början, är att man köper på tok för stora summor. Så om du tjänar 20 000 i månaden, gå inte in med 20 000 utan gå in med kanske en 10% utav det som du tjänar i sådana fall. Ifall du kanske sätter in 5 000 kronor till sparande, du behöver inte gå in med 5 000 på en gång, utan det räcker med 500 kronor. Så att ifall att det är så att det går ner, ja, men då kan du ju köpa för 500 kronor till. Och då har du kommit in både när det är högt och när det är lågt. Filip Tunstedt, chefen, legenden. Kör du belåning? Ja, det gör jag. Jag kör med värdepappersbelåning, superlånet på Avanza. Jag kör max 5% belåning. Det är min personliga regel. Magnus Sturedal. Hur lägger man sig lång eller kort och hur räknar man ut en eventuell förlust? Att lägga sig lång betyder alltså att man tror på sin investering på... Ja, man tror att den ska gå upp helt enkelt. Och att lägga sig kort betyder helt enkelt att man tror på nedgång. Och man tror alltså att investeringen kommer att gå ner. Det här kan man göra med hävstångsprodukter som Bull Bear, turbovaranter, CFDs. Det finns en mängd olika sådana här produkter. Jag kan faktiskt inte alla de här produkterna i huvudet. Men sådana här diverse hävstångsprodukter är inte att rekommendera för nybörjare. Det är ganska lätt att bränna sig där. Så om du vill räkna på riskerna med en hävstång, ja, men då får du titta på hur mycket hävstång är det i produkten som du köper. Och sen så får du titta då på den potentiella nedsidan. Och ifall det är så att det skulle gå ner 5%, multiplicera det med hävstången. Typ, där har du din risk. Plus eventuella avgifter och räntor för den produkten. Det är en väldigt komplicerad fråga som är väldigt svår att gå in på just nu. Men riskerna är stora när du handlar med hävstång. Så läs på ordentligt och se till att du lär dig det först. Tore Landin Larsson, min äkta bror, stjärnan, frågar: strategier för köp, sälj, omallokering. Skulle vara intressant hur du resonerar kring det. Alltså när du tar hem vinster, säljer av dåliga innehav, om du ligger lång på minusplaceringar eller när du säljer av dem med högst utveckling. Jo, alltså det är ju lite jobbigt att se någonting som ligger rött. Men jag försöker, ifall det är så att jag ser att ett företag inte utvecklar sig så bra som jag hoppas på. Om det bara fortsätter neråt. Då kanske det är så att jag säljer av. Exempelvis så investerade jag i Catena Media för ett tag sedan. Och de gick inte så bra. Och då så sålde jag det med en förlust, för att det är bättre att du säljer med en liten förlust än att du sitter hur länge som helst och hoppas på att det kommer bli en vändning. Många säger ja, var långsiktig, och jag säger också var långsiktig 5-10 år och lalala. Men om det är så att det kommer upp nyheter under tiden att du investerar i en aktie som visar att det här företaget, de presterar inte bra och deras vinster sjunker och de förlorar pengar och annat. Varför ska du vara med på ett sjunkande skepp för? Då är det bättre att du gör dig av med den surdegen. Det är ofta så jag tänker. Och sen så hoppar jag hellre på en båt eller ett tåg som går och där chansen att tjäna pengar är större. Jag investerar ju hellre mina pengar i någonting som jag känner kan ge mig mer värde för min investering än att jag ska ha dem i någon surdeg som inte ger mig avkastning helt enkelt. Tony Godlike Lind. Är det bättre att fördela lika stort belopp på fonder eller mer stort belopp på en enstaka fond? Ja du Tony, det är en bra fråga. Jag själv gör hellre så att jag sprider ut beloppen bland lite olika fonder. Och vissa fonder som jag tror kommer att gå bättre, de har jag lite större belopp i. Och vissa andra har jag lite mindre belopp i som jag kanske tror är hög risk och annat. Så det där är olika och det är från person till person. Du får känna dig fram själv helt enkelt och testa dig fram. Erik Martingen, när kommer videon upp? Nu? Ida Rönn, jag prenumererar på YouTube men har fortfarande inte fått en dammsugare som du utlovade. Jag undrar var den är. Dammsugare. Så nu har jag svarat på de flesta utav frågorna och förlåt mig ifall jag inte har svarat på just din fråga. Men jag har fått galet många frågor nu på senaste tiden och jag försöker att svara så mycket som möjligt. Och jag har en idé, och det är om att vi ska köra kanske veckans fråga eller att jag tar med lite utav era tittarfrågor och har med dem i slutet på varje video kanske.
Jag tror nog att det kan bli en bra idé. Tumma gärna upp ifall det är så att du gillar idén eller skriv en kommentar här nedanför. Och våga gärna introducera dig själv i kommentarsfältet här på YouTube eller i vår Facebookgrupp. Det är otroligt kul när vi bygger det här lilla communityt så att vi får lära oss av varandra. Det är sjukt roligt. Jag får oerhört många frågor varje dag och det bara växer varje dag och jag får fler och fler meddelanden och jag har faktiskt inte tid att svara på allting. Ibland kan det vara så att jag svarar och det är för att jag är otroligt snäll, men helst så önskar jag att du, om du har några privata frågor, antingen så är det så att du får boka ett möte med mig och då måste jag tyvärr ta betalt för att min tid kostar, jag måste betala mina räkningar. Men annars är det så att jag rekommenderar dig att istället ställa frågan helt gratis i vår Facebookgrupp så att andra kan ta del av kunskapen. Men det kan också vara så att andra i gruppen kan hjälpa dig med just svar på din fråga. Och jag uppskattar jättemycket när ni andra svarar på frågor i vår Facebookgrupp så att jag slipper gå in och svara alla själv, för det tar otroligt mycket tid ifrån mig. Vi har många bra videos som kommer komma och är det så att du har tips på bra videos så kommentera också. Och jag hoppas att du även gillade den här videon. Så ses vi i nästa. Ha det gött. Tack. Ciao.